Johan! Är du redo att börja med din första köksträdgård? Hej Anna! Ja, jag känner mig lite nervös, men också glad. Det är helt normalt. Alla gör misstag i början. Bra att höra. Vilka grönsaker passar bäst att börja med? Morötter, sallad och rädisor är enkla att odla. De växer ganska snabbt och passar vår här i Sverige. Behöver jag köpa speciella frön för nybörjare? Nej, vanliga frön fungerar utmärkt för dig. Och vilka verktyg behöver jag egentligen? En spade, en kratta, en vattenkanna och handskar räcker. Bra! Var ska jag placera trädgården, tycker du? Välj en plats med mycket sol. Gärna minst 6 timmar. Solen hjälper grönsaker att växa sig starka. Vad ska jag akta mig för när jag börjar plantera? Tänk på att inte plantera fröna för djupt. Och vattna lagom. Inte för mycket och inte för lite. Hur ofta ska jag vattna nu på våren? 1 gång om dagen är lagom. Om det inte regnar. Jag har hört att sniglar kan vara ett problem. Ja, speciellt när det är fuktigt. Plocka bort sniglar för hand. Finns det något enkelt knep mot ogräs? Täck marken mellan raderna med halm eller gräsklipp. Det låter smart. Hur stort ska mitt första land vara? Börja smått. Kanske 2 meter långt och 1 meter brett. Vilken jord ska jag använda? Använd vanlig planteringsjord. Blandat med kompost, om du har. Du vet verkligen mycket om det här, Anna. Jag älskar att odla. Många svenskar har små odlingslotter. Det visste jag inte. Kanske borde jag också prova en dag. Absolut. Det är ett mysigt sätt att vara ute och röra på sig. Okej, då börjar vi. Kan du visa hur jag planterar sallad? Självklart. Vi börjar med att göra små rader i jorden. Sen sår vi fröna och täcker försiktigt med jord. Tack, Anna. Nu känns det mycket lättare. Tack för att du följde med mig till butiken, Erik. Ingen fara, Anna. Ska vi börja kolla på madrasserna? Ja, jag behöver verkligen en ny madrass till mitt sovrum. Hur stor säng har du nu? En 90 eller 120 kanske? Jag har en 140 centimeter, men fundera på en bredare. En 160 kan vara lagom. Då finns mer plats att sova på. Bra idé. Tycker du att det är viktigt med fasthet? Ja, ryggen kan må bättre av en lagom fast madrass. Jag tror jag föredrar en medelfast madrass. Inte för hård. Testa att lägga det här då. Hur känns det? Den känns skön faktiskt. Men är den bra om man sover på sidan?
Jag har hört att medelfast är bra för sidosovare. Vad kostar den här madrassen? Den kostar 3 990 kronor. Ganska rimligt pris. Kanske jag kan få den hemskickad till Sundbyberg? Ja, de erbjuder ofta hemleverans i butiker här. Undrar hur lång leveranstiden är. Jag kan fråga personalen. Ofta är det 2 till 5 dagar. Bra. Och finns det någon garanti, tror du? Ja, de brukar ha minst 10 års garanti på madrasser. Perfekt. Då vet jag att det är ett tryggt köp. Visste du att svenskar ofta byter madrass vart 10:e år? Nej, det visste jag inte. Det är nog dags för mig nu. Hur känns det med storleken? Vill du prova en ännu bredare? Ja, jag tror 160 räcker. 180 känns lite för stort för mitt rum. Bra val. Då finns det plats, men inte för trångt. Har du själv köpt madrass från den här butiken? Ja, min madrass kommer härifrån. Jag är väldigt nöjd. Det låter tryggt. Har du tips till mig? Något jag ska tänka på? Prova alltid att ligga några minuter på varje madrass. Bra tips! Det är lätt att glömma i butiken. Och du kan alltid fråga om öppet köp om du ångrar dig. Tack, Erik. Jag tror jag har bestämt mig nu. Vad kul! Då går vi till kassan tillsammans. Martin, jag måste berätta om en konstig dröm jag hade. Linnea. Vad var det för dröm? Allt började med att jag gick på gatan i Göteborg. Plötsligt började marken gunga, som en båt. Oj, var du rädd då? Nej, faktiskt inte. Det kändes lite som en karusell. Det låter ju rätt roligt ändå. Sen såg jag dig. Du hade på dig tomtedräkt. Va? En tomtedräkt i juni? Det är ju tokigt. Ja, och du gav folk köttbullar till frukost. Köttbullar till frukost? Vilken fantasi. Alla skrattade, men ingen tog emot maten. En älg kom in i rummet och började prata norska. En pratande älg? Med norsk dialekt? Fantastiskt. Ja! Den sa, hej, vill ni följa med till fjällen? Tyckte du om att vara i fjällen i drömmen? Jag sa nej. Plötsligt var vi hemma i soffan igen. Men nu svävade soffan över hela Stockholm. Oj, såg du någon känd byggnad? Ja, stadshuset var gjort av choklad. Jag hade gärna ätit upp det. Sen började det regna små kanelbullar. Alla försökte fånga bullarna med händerna. Jag gillar när man drömmer om mat. Man vaknar hungrig. Ja, och visste du? Kanelbullar är Sveriges favoritfika. Ja, kanelbullens dag är ju den 4 oktober. Exakt!
Efter regnet vaknade jag plötsligt. Jag var både förvirrad och hungrig. Drömmar kan vara galna, men också roliga. Tänk om vi skulle äta kanelbullar nu då? Bra idé. Drömmen får kanske bli verklighet. Jag fixar kaffe. Du hämtar bullarna. Självklart. Det blir perfekt till vår sovstund. Hej Erik, kan du hjälpa mig att välja en resväska? Självklart, Anna. Ska du resa länge? Ja, jag ska vara borta i 2 veckor. Okej, då behöver du en ganska stor väska. Jag vet inte vilken storlek som är bäst. 2 veckor kräver oftast en mellanstor väska. Jag vill inte ha för tung väska. Den här väger bara 3 kilo, det är lätt. Har den 4 hjul? Det är enklare att rulla. Ja, den har 4 hjul, det är populärt nu. Och vad sägs om säkerheten? Har den lås? Ja, den har ett TSA-lås för resor till USA. TSA-lås. Vad betyder det? Det är ett speciellt lås som kan öppnas av säkerhetspersonal. Bra! Jag tänker på att ta med mig den på tåget. Den får plats i bagagehyllan på SJ-tåg. Får jag ta den här väskan som handbagage på flyget? Den är lite för stor för kabinen tyvärr. Okej, då kanske jag behöver en mindre väska också. Eller köpa ett extra kabinbagage. Vad kostar den här väskan? Den kostar 1200 kronor. Det låter rimligt. Är den vattentät? Den tål regn, men är inte helt vattentät. Det är viktigt i Sverige. Det regnar ofta. Ja, särskilt i Göteborg. Tyget känns starkt. Vad är den gjord av? Det är polykarbonat. Väldigt hållbart. Finns det garanti på väskan? Ja, det är 5 års garanti från Samsonite. Färgen är fin också. Jag gillar blått. Blått syns bra på bagagebandet. Det är smart. Jag tror jag tar den. Tack för hjälpen, Erik. Varsågod, Anna. Trevlig resa till Köpenhamn. Hej Erik, är du redo för vår picknick? Hej Anna! Ja, det ska bli roligt idag. Vad tror du om vädret? Det ser soligt ut. Ja, men det kan bli lite blåsigt. Ska vi ta en jacka? Bra idé. Jag lägger in den i korgen. Har du tagit med filten? Den röd- och vitrutiga. Ja, den är packad. Den är perfekt för parken. Ska vi ta med lite spel? Jag hittade en frisbee. Åh, kul! Jag älskar att kasta frisbee. Det är typiskt svensk sommarlek i parker. Ja! Har du packat några smörgåsar? Ja, jag gjorde ost och skinka. Vill du ha gurka också? Ja, tack. Gurka är fräscht. Tog du med frukt? Jag tog med äpple
Äpplen och jordgubbar. Perfekt! Jordgubbar känns väldigt svenskt. I Sverige plockar många jordgubbar på sommaren. Visst gör de det. Vad har vi för dryck med oss? Jag hällde upp hemgjord saft i en flaska. Har du glas eller muggar? Ja, 2 plastmuggar ligger i korgen. Super. Saknas något? Kanske servetter? Bra att du sa det. Jag hämtar lite servetter. Vill du ta med några bullar också? Ja, vi har kanelbullar i skåpet. Jag packar dem. Kanelbulle och picknick hör ihop på svenska utflykter. Absolut. Behöver vi något att sitta på? Mer än filten? Jag tror filten räcker. Parken har också bänkar. Sant. Ska vi ta lite musik med mobilen? Bra idé. Ja, ladda mobilen. Vad bra. Snart är vi klara att gå. Ja, hoppas det blir en riktigt mysig dag. Tack för hjälpen, Erik. Det blir toppen. Tack själv, Anna. Nu är det dags för picknick. Hej, Erik. Ska vi hitta en plats att resa till i helgen? Ja, absolut, Anna. Jag är sugen på ett litet äventyr. Vad sägs om att åka tåg? Det är bekvämt och miljövänligt. Ja, bra idé. Men vart skulle vi kunna åka med tåget? Göteborg är fint. Och bara 3 timmar bort från Stockholm. Vi kan promenera runt i stan och äta god mat där. Ja, eller Uppsala. Det finns vackra parker och gamla slott. Sant. Uppsala känns lite närmare också. Vilket väder vill du ha på resan? Soligt, hoppas jag. Jag kollade vädret. Uppsala ska bli soligt i helgen. Perfekt. Vad vill vi göra där? Museum, fika? Jag älskar att gå på café. Och Botaniska trädgården är fin. Vi kan också besöka domkyrkan. Den är imponerande stor. Visste du att det är Nordens största kyrka? Oj, nej, det visste jag inte. Spännande. Hur mycket vill vi spendera på resan? Jag tänkte max 1500 kronor var, inklusive hotell. Det låter rimligt. Ska vi bo på hotell eller vandrarhem? Vandrarhem. Spara pengar. Och det är ofta ganska mysigt. Jag har hört att STFs vandrarhem i Uppsala är populärt. Vi borde boka snart. Det kan bli fullt snabbt på helgerna. Ska vi dela ett rum? Eller varsitt? Vi kan dela om du vill. Det blir billigare så. Bra, då bokar jag ett dubbelrum direkt. Vilka aktiviteter ska vi prioritera? Café, kyrka, park? Jag vill gärna börja med kyrkan. Sedan en fika. Och promenad i Botaniska trädgården efteråt. Ja, det blir lagom. Vi hinner se mycket på 2 dagar. Ska vi hyra cyklar?
Det är praktiskt i Uppsala. Smart idé. Jag tycker det är kul att cykla. Då packar vi cykelhjälmar också. Ska vi ta med paraply ifall vädret ändras? Ja, bra att vara förberedd. Jag tar ett litet paraply. Nu ser det ut som vi har en plan. Jag ser fram emot helgen. Jag också. Ska vi boka tågbiljetterna nu? Tack för att du hjälper mig, Johan. Ingen fara, Lisa. Det är första resan med bebis, eller hur? Ja, jag är ganska nervös. Allt känns nytt. Det är helt normalt. Vi börjar med barnvagnen. Bra idé. Ska jag ta den med på tåget och i bilen? Ja, den är smidig och lätt att fälla ihop. Det är bra. Och bilbarnstolen. Får jag hyra en där? Ibland kan man hyra, men det är säkrast att ta egen. Då packar jag den också. Blir det inte jättemycket bagage? Lite kanske, men det går att organisera. Packa smart. Hur ska jag tänka med mat till bebisen? Om du ammar är det enklast. Annars ta med burkmat. Jag tar några barnmatsburkar. Behöver jag skedar också? Ja, små plastskedar och haklappar är bra att ha. Och flaskor. Måste man ha många? 2-3 räcker oftast. Du kan alltid diska dem. Smart. Hur gör man med sömn under resan? Ta med en filt och kanske en liten kudde. Bebisar har ofta rutiner, eller hur? Ja, försök hålla samma tider för sömn och mat. Tänk om man blir orolig under resan. Ha en favoritnalle eller snuttefilt nära till hands. Jag har en liten kanin som han älskar. Perfekt. Den ger trygghet på nya platser. Hur mycket kläder behöver jag packa? Packa alltid lite extra. Bebisar kan bli kladdiga. Ska jag ta med våtservetter och blöjor också? Absolut. Ibland kan det vara svårt att hitta på vägen. Jag tänkte också ta med lite leksaker. Bra idé! Leksaker distraherar under resan. I Sverige är folk hjälpsamma om man har barn, eller hur? Ofta får man hjälp på tåg och restauranger. Vad skönt att höra. Jag känner mig lugnare nu. Du klarar det galant, Lisa. Det blir ju ett äventyr. Tack Johan, du är bäst. Jag är redo att börja packa nu. Hej Anders, kan vi prata lite? Självklart, Anna. Vad vill du prata om? Det handlar om min pappa. Du vet, han har Alzheimer. Ja, jag minns det. Hur mår han idag? Det är svårt. Han glömmer ofta vem jag är. Ibland känner han inte ens igen mamma. Det måste vara jobbigt för er alla. Ja, varje dag känns annorlunda. Vad gör ni för att hjälpa honom hemma? Vi försöker ha rutiner. Frukost, samma tid varje dag. Vi har också bilder överallt så han minns oss.
Ja, det låter bra. Bilder kan verkligen hjälpa minnet. Han tycker om att titta på gamla foton. Vissa dagar känner han igen oss på bilderna. Har ni kontakt med en sjuksköterska? Ja, vi har hemtjänst som kommer varje vecka. Det är viktigt att få stöd i en sådan situation. Jag vet, men ibland känner jag mig ensam ändå. Du vet att du kan ringa mig när som helst, Anna. Tack, det betyder mycket för mig. Hur mår din mamma? Orkar hon med allt? Hon försöker, men hon blir trött. Vi turas om att hjälpa pappa. Det är bra att ni delar på ansvaret. Ibland blir jag rädd för framtiden. Det är naturligt att känna så. I Sverige finns stödgrupper för anhöriga. Ja. Vi har ett starkt system för äldre här. Det hjälper att prata om det. Man känner sig mindre ensam. Vill du ha mer kaffe? Vi kan prata så länge du vill. Gärna, Anders. Tack för att du lyssnar. Alltid, Anna. Vi finns för varandra. Hej! Målar du porträtt här varje dag? Hej! Ja, nästan varje dag. Speciellt när solen skiner. Vad roligt! Är det många som vill bli målade? Ja, särskilt på helgerna. Turisterna tycker om det. Jag heter Anna. Vad heter du? Trevligt att träffas, Anna. Jag heter Erik. Hur länge har du målat porträtt? Jag har målat porträtt i 10 år nu. Oj, så länge. Har du studerat konst? Ja, jag studerade på Konstfack i Stockholm. Jag har alltid velat lära mig att måla. Det är aldrig för sent att börja, Anna. Gillar du att måla utomhus? Ja, ljuset är bättre och man möter många människor. Ja, det är verkligen vackert här idag. Ja, Gamla stan har sin speciella charm. Hur lång tid tar det att måla mitt porträtt? Ja, det tar ungefär 30 minuter. Ibland lite mer. Blir varje porträtt olika? Ja, varje ansikte är unikt för mig. Använder du alltid samma färger och penslar? Nej, jag väljer färger beroende på ljuset och personen. Är det svårt att måla ögon? Ja, ögonen berättar mycket. Det viktigaste är blicken. Blir du inspirerad av stadens liv? Absolut. Musik och skratt gör porträtten levande. Har du målat någon känd person? En gång målade jag en sångare från Göteborg. Har du någon favorit att måla? Jag tycker om att måla barn. De är spontana. Vad gör du om det börjar regna? Jag har alltid ett paraply till staffliet. Är porträtt populära i Sverige? Ja, många vill ha porträtt som minne.
Jag är nyfiken på hur det blir. Du får se om några minuter. Titta inte än! Okej, jag väntar. Målar du också landskap? Ja, ibland målar jag Uppsala domkyrka och naturen. Tack, Erik. Det var roligt att prata med dig. Tack själv, Anna. Ditt porträtt är nästan klart nu. Så skönt med rast. Hur mår du idag, Johan? Jag mår okej. Tack, Emma. Lite trött bara. Och du? Ja, jag är också lite trött. Det var mycket folk i morse. Kassan var kaos. Lördagar är alltid stressiga. Verkligen. Men jag gillar när det händer saker. Samma här. Man glömmer tiden och plötsligt är det rast. Har du jobbat länge på den här butiken? Nästan 2 år nu. Började efter gymnasiet. Du då? Jag har varit här i 3 år. Tiden går fort. Brukar din familj handla här ibland? Ja, min mamma gör det ofta. Hon tycker om vårt bröd. Kul. Min pappa kommer ibland för att köpa kaffe. Fint. Har du syskon? Ja, en lilla syster som studerar i Uppsala. Vad pluggar hon? Hon läser till sjuksköterska. Vi är stolta. Vad roligt! Jag har en storebror. Han jobbar som snickare. Oj, snickare. Då kan han laga allt hemma hos er. Ja, han hjälper ofta till. Speciellt när något går sönder. Vad gör du helst på fritiden då? Jag tycker om att måla och spela gitarr. Du? Jag spelar fotboll med vännerna varje söndag. Kul! Vilket lag hejar du på? AIK, såklart. Det är vanligt här i Stockholm. Jag gillar också AIK. Men min pappa gillar Djurgården. Fotboll kan verkligen dela familjen. Sant. Brukar du resa på matcher ibland? Ja, ibland. Visste du att Friends Arena är störst i Norden? Jag visste inte det. Måste besöka den någon gång. Ja, det är verkligen häftigt där. Nu måste vi nog gå tillbaka till jobbet snart. Ja, rasten går alltid för snabbt. Jobba lugnt nu. Detsamma. Vi ses senare, vid kassan.